Varför är ni idag i Husvitträff? Jo, jag är här för att värna om strejkrätten och demokratin. Och, det ska de inte röra. Det är en gammal folkrättslig princip. Ja, jag är här för att försvara den demokratiska rätten att få strejka. Utan strejkrätt så blir det diktatur. Och vi kan inte låta marknaden sköta allt, för då blir det bara tok. Och tänk hur det skulle se ut i samhället om ingen städa. Om ingen körde sopor. En enda dag. Och det skulle bli kaos. Men om du var borta några direktörer ifrån... Ja, vilken firma som helst, inte skulle det märkas. Strejkrätt är en grundläggande demokratisk rättighet i ett demokratiskt samhälle. Och därför är jag här. Kommer allt med nu? Allt som är nu, tror jag. Är det? Ja, jag tror det. Ja, då har han något i sig köpt. Jag ser kaffet. Du, när kommer ut på landet och köper för oss? Vi är här för att arbetsmarknadsminister Ylva Johansson har gått ut med ett uttalande om att de är intresserade av att göra inskränkningar på strejkrätten. Det här är en attack mot alla våra arbetare i hela Sverige. Det är för jäkligt dagens attacker mot arbetarklassen. Arbetsrätten tillhör forntida dagar och borde skrotas för länge sedan. På strejkrätten borde bli mycket, mycket bättre. Det är en skam att Sverige har det här systemet och bara kapitalisterna har makt i samhället. Ja, vi är ju här idag då för att hojta åt Ylva Johansson att de ska låta bli strejkrätten och inte lyssna på näringslivet när de vill ha arbetarnas rättigheter borttagna. Välkomna på den här demonstrationen mot regeringen, kan man säga. Som årets julklapp till svenska folket kom beskedet om höjd pensionsålder. Och som nyårshälsning meddelade Ylva Johansson att strejkrätten måste inskränkas. Vem som helst begriper att Ylva Johansson är jäkligt tacksam över att hon själv inte är en arbetare eller omfattas av vanliga löntagaravtal. I 50-årsåldern när förslitningarna gör sig gällande är det inte kul att veta att pensionsåldern höjs. Men arbetarna får ytterligare salt på såren genom att strejkrätten ska inskränkas. Det enda vapen arbetare har mot mäktiga kapitalister och deras lakejer till politiker. Om de som köper vår arbetskraft inte är beredda att betala de löner vi måste ha eller göra den fackförening som arbetarna väljer att organisera sig i, kan arbetarna kollektivt hedra att sälja sin arbetskraft runt slut. Strejkrätten måste försvaras om vi inte ska ha ett rent slavsamhälle där endast ägarna har rättigheterna att skyffla miljarder efter miljarder till olika skatteparadis.
frågan är, Ylva Johansson, vilket samhällssystem som behöver sådana parasiter? De fri- och rättigheter arbetarklassen en gång tillkämpade sig har sedan länge attackerats en efter en, och därför står vi här idag. Glöm inte att för varje seger växer aptiten hos motståndaren. Den aptiten har Ylva Johansson och sosseregeringen tagit som sin personliga uppgift att tillfredsställa. Därför måste arbetarklassen på allvar självständigt sätta sin egen prägel i politiken. Det enda alternativet att prägla politiken är att lita till de egna krafterna ute på arbetsplatserna och stoppa den här utvecklingen genom att lyfta upp den politiska strejken på dagordningen på alla landets arbetsplatser. Leve arbetarklassen! Ja!